Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Idag är det vecka 51 och vi ska läsa ifrån 5:e Mosebok kapitel 29 och till och med 31. Jag har valt att slå ihop de här två läsningarna och jag har döpt dem till Stående och han gick. Och det kommer fortsätta handla om Mose när han talar om lagen och att det kommer välsignelse och liv genom att följa den och tvärtom då om man inte följer den. Så ja, inte jättemycket att läsa, men jag tänker vi hoppar in. Och innan vi gör det, som vanligt, så varför gör vi det här? Psalm 119, 18. Open my eyes that I may see wondrous things from your law. Eller from your Torah. Och förra veckan så avslutade vi från vers 9, så kapitel 29, vers 10. All of you stand today before Yahweh your Elohim, your leaders and your tribes and your elders and your officers, all the men of Israel, your little ones and your wives, also the stranger who is in your camp, from the one who cuts your wood to the one who draws your water, that you may enter into covenant with Yahweh your Elohim, and into his oath, which Yahweh your Elohim makes with you today. Så här sluts ett förbund. Återigen, och vi har ju belyst det tidigare att det är ju flera förbund som sluts. Med Abraham sluts det ett förbund och här sluts ett förbund också. Så det är inte bara ett gammalt förbund och ett nytt förbund med Jesus då. Utan vi ser att det är flera förbundet sluts och förnyas egentligen, kan man säga. Men inte att det ena tar bort det andra då, det tidigare. That he may establish you today as a people for himself, and that he may be Elohim to you, just as he has spoken to you, and just as he has sworn to your father, to Abraham, Isaac, and Jacob. I make this covenant and this oath, not with you alone, but with him who stands here with us today before Yahweh our Elohim, as well as with him who is not here with us today. Så det här förbundet gällde ju inte bara de som levde där och då, utan även de som kommer efter. Och vi kommer se om man tänker att vissa saker inte gäller längre, så jag tänker man ser likheter här med nya Jerusalem också. Hur han kommer att, på samma sätt som att de ska in i landet här och vara hans folk, så ser man likheter med nya Jerusalem, hur vi kommer in och att vi är hans folk. For you know that we dwelt in the land of Egypt, and that we came through the nations which you passed by, and you saw their abominations and their idols which were among them, wood and stone and silver and gold, so that there may not be among you man or woman or family or tribe whose hearts turn away today from Yahweh our Elohim, to go and serve these Elohims of these nations, and that there may not be among you a root bearing bitterness or wormwood. Vi kan stanna där. Så
Ni får alltså, det här sluts för er idag så att ni inte ska göra som de andra nationerna. Hur det än såg ut igen, mer eller mindre. De tjänade, de lydde, de följde traditionen, kulturen i nationen. Vare sig det var stenar, trä, regelverk. Och jag tänker då, kan man koppla ihop det idag? Hur ser det ut? Vad tjänar vi idag? Följer vi, är det viktigaste våra hus, våra pengar, våra bilar, vårat system, våra högtider och så vidare. Och du ska inte göra så att det inte finns en rot av bitterhet och wormwood. Det här ordet wormwood har vi i Uppenbarelseboken, ska se kapitel 8. Det står ju om de olika trumpeterna och olika domar som faller ut över jorden. Och vi kan bara läsa några tills vi kommer till det här ordet wormwood. Den andra trumpeten. Then the second angel sounded, and something like a great mountain burning with fire was thrown into the sea, and a third of the sea became blood, and a third of the living creatures in the sea died, and a third of the ships were destroyed. Och jag tror det här är mycket, om inte enbart, bildspråk på vad havet betyder. Och skepp. Jag tror inte bara att det är skepp, utan ja. Och det kanske inte är blod, utan blod är någonting orent, vet vi. Tredje trumpeten. Then the third angel sounded, and a great star fell from heaven. Och vi har ju sen första läsningen, vecka 1, läste vi om hans valv. Så det här med världens bild på skapelsen och rymd och så vidare ser vi inte i Bibeln. Vi ser ett valv och 2 ljus, månen och solen, som är i valvet, som har sin bana. Och vi har kollat på vad representerar en stjärna. En stjärna föll från himlen, inte från rymden. Burning like a torch, and it fell on a third of the rivers and on the springs of water. The name of the star is wormwood. And the third of the water became wormwood, and many men died from the water because it was made bitter. Så vi ser en liknande bild här. Bitterhet, wormwood, vatten, de dör. Vi har levande vatten att hämta. Men här är ett bittert vatten som man inte får liv utav. Och här då jämförs det med att inte hålla Guds vägar, utan göra som nationerna gör. Det resulterar i det här. And so it may not happen when he hears the words of this curse that he blesses himself in his heart, saying, I shall have peace even though I follow the dictates of my heart, as though the drunkard could be inclined to the sober. Så ni ska följa min väg, så att ni inte följer nationerna, så att inte det här händer hos er, att ni ändå tror att det kommer gå bra för mig fast jag gör som jag vill egentligen. Och det här tycker jag tyvärr att man ser väldigt ofta när man pålyser någonting om att men fadern säger så här, hans ord säger så här, ska vi inte hålla det här, ska vi inte göra det här? Man svarar liksom inte, utan det är inte så noga liksom, eller det kommer ändå gå bra för mig. Och vi ser det i Bibeln.
det talas så om hans nation, om Juda hus och Israel hus, att de sa att nej, men för oss saknas inget, vi har Gud. Det kommer aldrig ske någonting dåligt, vi kan göra som vi vill liksom. Vad har den druckne tillsammans med den nyktra? Vad har de tillsammans? Ingenting. Yahweh would not spare him, for then the anger of Yahweh and his jealousy would burn against that man, and every curse that is written in this book would settle on him. And Yahweh would blot out his name from under heaven, and Yahweh would separate him from all the tribes of Israel for adversity kanske det står. According to all the curses of the covenant that are written in this book of the law. So that the coming generation of your children who rise up after you and the foreigner who comes from a far land would say, when they see the plagues of the land and the sickness which Yahweh has laid on it. The whole land is brimstone, salt, and burning. It is not sown, nor does it bear, nor does any grass grow there. Like the overthrow of Sodom and Gomorrah, Admah and Seboim, which Yahweh overthrew in his anger and his wrath. Så man kommer säga samma sak då om hans land och hans folk. Det här är ju precis som Sodom och Gomorra. Det här är ju helt trasigt och förstört. All nations would say, why has Yahweh done this to this land? What does the heart of this great anger mean? What does the heat of this great anger mean? Then people would say, because they have forsaken the covenant of Yahweh their Elohim of their fathers, which he made with them when he brought them out of the land of Egypt. For they went and served other Elohims and worshipped them. Tjänade och tillbad. Elohims that they did not know and that he had not given to them. Then the anger of Yahweh was aroused against this land to bring on it every curse that is written in this book. And Yahweh uprooted them from their land in anger, in wrath, and in great indignation, and cast them into other lands, as it is this day. The secret thing belongs to Yahweh our Elohim, but those things which are revealed belongs to us and to our children forever, that we may do all these words in the law. Kapitel 30. Now it shall come to pass, when all these things come upon you, the blessing and the curse, which I have set before you, and you call them to mind among all the nations where Yahweh your Elohim drives you. And you return to Yahweh your Elohim and obey his voice, according to all that I command you today, you and your children with all your heart and with all your soul. Så som vi har pratat om, det är tydligt att han har drivit ut sitt folk. Han har splittrat sitt folk över nationerna. Varför? För att de inte höll. Inte för att det var fel på lagen. Och inte för att Gud visste att ni kan inte hålla den är för svår för er. Det är inte därför, utan för att de inte ville hålla den. Men när du vänder tillbaka till hans väg, du, dina barn, och vi har pratat om, vi kan inte göra alla saker för att vi befinner oss inte som majoritet, vi befinner oss inte under
som en nation egentligen. Men det vi kan göra lär vi vilja försöka göra också. För vi ska vända tillbaka med hela vårt hjärta. Och om viljan är där, så det är det viktigaste. Det är viktigare än att alla saker utförs, tänker jag. Så You and your children, with all your heart and with all your soul, that Yahweh your Elohim will bring you back from captivity and have compassion on you, and gather you again from all the nations where Yahweh your Elohim has scattered you. Så han lovar att samla oss igen. Och det här lär ju vara våran... Alltså det är ju det här vi lär vilja... Det här lär vi ju längta efter, tänker jag. Jag tycker inte att det pratas inte om det som en önskan, längtan. För jag tror att man är inte medveten om kyrkan, tänker jag, överlag. Man är inte medveten om att det ser ut så här. Man är inte medveten om sin identitet. Och man talar inte om det här. Man är inte bedrövad över läget på det sättet. If any of you are driven out to the farthest part under heaven, from there Yahweh your Elohim will gather you, and from there he will bring you. Then Yahweh your Elohim will bring you to the land which your fathers possessed, and you shall possess it. Och det här kan man ju fundera på. Är det fysiska landet, platsen, som vi ska tillbaka till? Eller ska vi till nya Jerusalem? Har det fysiska landet fått en dom över sig? Och i och med domen så kommer det se ut på ett visst sätt. Det kan man också fundera på. Vi har läst om det här. Så vi vet ju att vårat hopp består ju i nya Jerusalem. Och om platsen är dömd, om man säger så, finns det profetiska ord om upprättande, om själva platsen och folket. Det finns ju, profetierna pratar om det, upprättandet av Israel och hans folk. Men återigen, vilka är det? Vem är hans folk? Galaterbrevet 3:29 är en nyckelbit i det. He will prosper you and multiply you more than your fathers. And Yahweh your Elohim will circumcise your heart and the heart of your descendants to love Yahweh your Elohim with all your heart and with all your soul, that you may live. Also Yahweh your Elohim will put all these curses on your enemies and those who hate you and persecute you, and you will again obey the voice of Yahweh and do all his commandments, which I command you today. Yahweh your Elohim will make you abound in the works of your hand, in the fruit of your body, in the increase of your livestock, and in the produce of your land for good. For Yahweh will again rejoice over you for good, as he rejoiced over your fathers, if you obey the voice of Yahweh your Elohim, to keep his commandments and his statutes, which are written in the book of the law. And if you turn to Yahweh your Elohim with all your heart and with all your soul. Så det är villkoret.
Och man kan fundera på om man har gjort det. Om vi som kristenhet har gjort det. Eller om man har tänkt att jag kan fortsätta leva som jag vill och det kommer inte gå dåligt för mig. Som vi läste i förra kapitlet. Och i vers 6 här. To love Yahweh your Elohim. Och hur visar sig det här? Johannes 14, vers 15. Säger Yahusha, Jesus. If you love me, keep my commandments. Och första Johannes, läs den om och om igen. Vi kan starta från första Johannes 2. Now, by this we know that we know him, if we keep his commandments. He who says, I know him, and does not keep his commandment, is a liar, and the truth is not in him. But whoever keeps his word, truly the love of Elohim is perfected in him. By this we know that we are in him. He who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked. Och Yahusha vandrar ju efter lagen. Så vi är uppmanade att vandra likadant. Brethren, I write no new commandment to you, but an old commandment which you have had from the beginning. The old commandment is the word which you heard from the beginning. Så man kan ju tycka att det inte är... Det är inga frågor. Egentligen, det är solklart det här. Vi kan bara fortsätta läsa i första Johannes kapitel 2. Do not love the world or the things of the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Therefore, let that abide in which you heard from the beginning. If what you heard from the beginning abides in you, you also will abide in the Son and in the Father. Vi kan hoppa vidare till kapitel 3, första Johannes 3. Behold, what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of Elohim. Therefore the world does not know us, because it did not know him. Beloved, now we are children of Elohim, and it has not yet been revealed what we shall be, but we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. And everyone who has this hope in him purifies himself. Whoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Little children, let no one deceive you. He who practices righteousness is righteous, just as he is righteous. Och där vet vi också hur definierar vi rättfärdighet. Det måste ju vara Toran, hans ord, som definierar det. For this is the message that you heard from the beginning, that we should love one another.
By this we know love, because he laid down his life for us, and we also ought to lay down our lives for the brethren. But whoever has this world's goods, and sees his brother in needs, and shuts up his heart from him, how does the love of Elohim abide in him? Vi hoppar vidare till kapitel 4. Jag vill bara skumma igenom lite här. Ta några stycken. Det är hela tiden. No one has seen Elohim at any time. If we love one another, Elohim abides in us, and his love has been perfected in us. By this we know that we abides in him, and he in us, because he has given us of his Spirit. And he who abides in love abides in Elohim. If someone says, I love Elohim, and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love Elohim who he has not seen? And this commandment we have from him, that he who loves Elohim must love his brother also. Kapitel 5. By this we know that we love the children of Elohim when we love Elohim and keep his commandments. For this is the love of Elohim, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome. Så vi ser att hans kommandon, hans lag är inte en börda. Det är våran rättfärdighet, det är vårat arv, det är det vi ska göra och hålla oss till. Ja, vi hoppar tillbaka till 5:e Mosebok kapitel 30. Vers 11. For this commandment, which I command you today, is not too mysterious for you, nor is it far off. Alltså lagen och buden, allting här. Nor is it is not in heaven that you should say, who will ascend into heaven for us and bring it to us, that we may hear it and do it. Nor is it beyond the sea that you should say, who will go over the sea for us and bring it to us, that we may hear it and do it. But the word is very near to you, in your mouth and in your heart, that you may do it. Så det fanns möjlighet att följa lagen. Den var inte för svår. See, I have set before you today life and good, death and evil, in that I command you today to love Elohim, Yahweh your Elohim, to walk in his ways, to keep his commandments, his statutes and his judgments, that you may live and multiply. And Yahweh your Elohim will bless you in the land which you go to possess. But if your heart turns away, so that you do not hear, and are drawn away and worship other Elohims and serve them. Och jag tror vi befinner oss här i majoritet.
I announce to you today that you shall surely perish. You shall not prolong your days in the land which you cross over the Jordan to go in and possess. I call heaven and earth as witness today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both you and your descendants may live, that you may love Elohim, Yahweh your Elohim, that you may obey his voice, and that you may cling to him, for he is your life, and the length of your days, and that you may dwell in the land which Yahweh swore to your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give them. Och han pratade med Abraham om nya Jerusalem. Och vi ser ju nya Jerusalem, kopplingen här. Och att vi ska välja livet. Och att det är han som är vår försörjare. Inte att vi ska förtrösta på världens kunskap och välsigna den och tycka att det här är det bästa och det här ska vi följa. Utan vi ska följa faderns vägar. Kapitel 31. Then Moses went and spoke these words to all Israel, and he said to them, I am 120 years old today. I can no longer go out and come in. Also Yahweh has said to me, you shall not cross over this Jordan. Yahweh your Elohim himself crosses over before you. He will destroy these nations from before you, and you shall dispossess them. Joshua himself, eller Yahusha himself, crosses over before you, just as Yahweh has said. And Yahweh will do to them as he did to Sihon and Og, the kings of the Amorites and their land, when he destroyed them. Och han förstörde dem inte för att folket var rättfärdigt, inte för att Israel var rättfärdiga, utan för att de här länderna hade gjort evil things. Och om det begås i nationerna vi bor i, så kanske vi kan förvänta oss en, vad ska man säga då? En force, en kraft som river ner vårat samhälle, alltså våran nation. Om vi håller på med saker som är fel i Guds ögon, om nationerna håller på med det, så är det Gud själv som kommer in och förgör de här nationerna. Kan vi förvänta oss samma? Är det min fråga är. Yahweh will give them over to you, that you may do to them according to every commandment which I have commanded you. Be strong and of good courage. Do not fear, nor be afraid of them, for Yahweh your Elohim, he is the one who goes with you. He will not leave you nor forsake you. Then Moses called Yahusha and said to him in the sight of all Israel, Be strong and of good courage, for you must go with this people to the land which Yahweh has sworn to their fathers to give them. And you shall cause them to inherit it, and Yahweh, he is the one who goes before you. He will be with you, and he will not leave you nor forsake you. Do not fear nor be dismayed. So Moses wrote this law and delivered it to the priests, the sons of Levi, who bore the ark of the covenant of Yahweh, and to all the elders of Israel. And Moses commanded them, saying, At the end of every 7 years, at the appointed time in the year of release, at the feast of tabernacles. Och det här infaller snart, nu vid den här stunden som jag läser. Vi har ju försoningsdagen innan, men sen kommer den här. Och vi har läst att vid den här tidpunkten så skulle time of release, alltså
skulder och sånt skulle avskrivas. When all Israel comes to appear before Yahweh your Elohim in the place which he chooses, you shall read this law before all Israel in their hearing. Och ja, vi är uppmanade att i psalm 1 att läsa hans ord varje dag och natt. Meditera över det. Men också gör det. Alltså, varför gör vi inte det här vart 7:e år? Att nationen eller kristenheten då, om de nu är en del av honom. Varför applicerar man inte det här? Är det någonting dåligt? Är det någonting dåligt? Eller är det någonting bra? Jag tänker att det är någonting bra att läsa hans ord. Gather the people together, men and women and little ones, and the stranger who is within your gate, that they may hear and that they may learn to fear Yahweh your Elohim and carefully observe all the words of this law. Och det kanske är därför man inte vill läsa då. För att man vill inte göra det här. And that their children who have not known it may hear and learn to fear Yahweh your Elohim as long as you live in the land which you cross the Jordan to possess. Then Yahweh said to Moses, Behold, the days approach when you must die. Call Joshua, and present yourself in the tabernacle of meeting, that I may inaugurate him. So Moses and Yahushua went and presented themselves in the tabernacle of meeting. Then Yahweh appeared at the tabernacle in a pillar of cloud, and the pillar of cloud stood above the door of the tabernacle. And Yahweh said to Moses, Behold, you will rest with your fathers, and this people will rise and play the harlot with the Elohims of the foreigners of the land. Så här, och jag funderade på det här. Här säger fadern vad som kommer ske. Jag funderar på, dikterar han vad som kommer ske också? Han talar det här och det kommer ske. Är det i och med att han talar ut det här så kommer det ju ske. Hans ord får verkan. Och då måste det ju ha varit planlagt att det skulle ske så här också. De skulle vandra ifrån. Kanske för att det är den planen, det är på den vägen som det måste ske med Messias och det här då. För att om det inte sker så här så hur får vi in nationerna? Hur får vi in the fullness of the Gentiles in i ekvationen? Om allting skulle vara centraliserat till Jerusalemplatsen. Folk från andra nationer har ju inte haft möjlighet då att kunna närvara och så vidare. Hur som helst, fadern säger det här då. They will rise and play the harlot with the Elohims of the foreigner of the land, and they go to be among them, and they will forsake me and break my covenant which I have made with them. Så vi ser återigen att det är det som kommer ske. Det är inte lagen som är för svår. Then my anger shall be aroused again against them in that day, and I will forsake them. I will hide my face from them, and they shall be devoured. And many evils and troubles shall befall them, so that they will say in that day, Have not these evils come upon us because our Elohim is not among us? And I will surely hide my face in the day because of the evil which they have done. In that they have turned to other Elohims.
Now therefore write down this song for yourself and teach it to the children of Israel. Put it in their mouth, that this song may be a witness for me against the children of Israel, when I have brought them to the land flowing with milk and honey, of which I swore to their fathers, and they have eaten and filled themselves and grown fat. Then they will turn to other Elohims and serve them, and they will provoke me to and break my covenant. Then it shall be, when many evils and troubles have come upon them, that this song will testify against them as a witness, for it will not be forgotten in the mouth of their descendants. For I know the inclination of their behavior today, even before I have brought them to the land of which I swore to give them. Tråkigt. Therefore Moses wrote this song the same day and taught it to the children of Israel. Then he inaugurated Husha, son of Nun, and said, Be strong and of good courage, for you shall bring the children of Israel into the land of which I swore to them, and I will be with you. So it was, when Moses had completed writing the words of this law in a book, when they were finished, that Moses commanded the Levites who bore the ark of the covenant of Yahweh, saying, Take this book of the law and put it beside the ark of the covenant of Yahweh your Elohim, that it may be there as a witness against you. For I know your rebellion and your stiff neck. If today, while I am yet alive with you, you have been rebellious against Yahweh. Så det är det som är problemet. Och var problemet. Then how much more after my death? Gather to me all the elders of your tribes and your officers, that I may speak these words in their hearing, and call heaven and earth to witness against them. For I know that after my death you will become utterly corrupt, and turn aside from the way which I commanded you. Och är det inte det som fortfarande sker? And evil will befall you in the latter days, because you will do evil in the sight of Yahweh, to provoke him to anger through the works of your hands. För att ni gör korrumperade saker. Ni har hednisk blandat med mitt. Och det är era händers verk. Men det ska ni få fortsätta göra, säger han. För att min ilska ska bli större egentligen. Ni ska dra det här över er. Det är ju det som sägs. Och vi vet ju att hans Guds dag, när domen utfärdas, så kommer det inte se bra ut. The song of Moses. Then Moses spoke in the hearing of all the assembly of Israel the words of this song until they were ended. Men vi kommer läsa sången nästa vecka. Ja, det var denna veckas läsning. Och jag hoppas det har varit en välsignelse för er, att ni har sett någonting och att ni tar det till bön, i bön till Fadern. Och sen är det bara en läsning kvar. Jag slår ihop de 2 sista där också. Så tills dess så får jag önska er shalom.